Jag jobbar. Huset är från LB-hus och LB-hus bygger inte tak med råspont utan använder förenklad underlagstak i form av armerade träfiberskiva, så kallad takbord. Killarna från Solgrupp behöver lägga till en skiva tryckimpregnerade trä för att kunna fästa K2-systemet. Panelerna genererar rätt mycket ström och eftersom det är likström så blir det rätt mycket magnetfält från kablarna. Så det är viktigt att plus- och minuskabel ligger nära varandra för att ta ut varandras magnetfält. Så man bygger en slingra som följer panelerna både för tur och retur av elen. De där aluminiumprofilerna, de bländer rätt mycket. De ser väldigt vita ut i jämförelse med de fina svarta paneler. Så jag har därför sprayat på lite svart målarfärg på profilerna för att göra dem lite mer diskreta. Den blir ganska bra, men den där uppe får jag ta lite tid på. Shake your body now. Det här är jättefint här. Ska jag kolla någon spänning däremellan? Det är spännande. Det är spänning här. Ja, det är det. Nu är min kopplad där ihop och det är bra med solen. Säkert 1000 watt där. Ja, det är det säkert, ja. Sen dog en. Sen kan vi ta en sväng i skogen. Jajamän. Jag ska bara kolla så att det funkar. Så att det blir en slimmer. Elektrikern kommer och det inte funkar för vi har missat någon mänskliga faktorn. Så... Får du 0 eller får du någonting? Den overload, den klarar inte så mycket så det är över 1000 watt där. Hurra, då har vi en slinga. Jajamän.